Nu kör vi en ny videoblogg. Min dag, med 2. Det är jobbigare med hundar som har hög förväntan på att leka och verkligen vill ha kontakt. Då har du inte sett ut så här. Tack till dig. Varför jag inte väljer att släppa de här små med hans stora. Nej, alltså det är ju totalt onödigt. Alltså de här vill inte ha kontakt direkt. Han är inte heller jätteintresserad av att ha kontakt med nya hundar. Och de mår bra så här, så varför ska jag då släppa dem? Och inte för att glömma bort den största risken av alla, storleksskillnaden. Det är ju inte mina hundar, så jag kan ju inte ta ansvar för att göra något sånt idiotiskt. Ifall något skulle hända. Jag tycker egentligen att det aldrig är någon idé att släppa så små hundar med jättestora, för att de kan ju inte leka på det där sättet ändå, så att vad är poängen egentligen? Och om det skulle bara vara fysiska skador, alltså inget mentalt illa menat, utan bara att någon råkar trampa fel, så blir det ju faktiskt ganska farligt. Eller hur? Så tänk på det där ute. Samma storlek på hundarna ni släpper för lek. Om jag är rädd för socker? Nej. Skulle du inte tro. Chihuahuorna har varit här knappt en vecka. Så att jag har skärmat av här. Antingen är de så här. Där jag har kakel.
Eller så sitter de med mig på databordet eller med mig på i soffan. Jag bor ju på ganska stor yta, så det finns liksom ingen poäng att de ska springa fritt runt i hela lägenheten. Dessutom är de inte helt rumsrena, så då har man lite bättre koll liksom. Och väldigt ofta vill inte en hund kissa nära sin sovplats. Så jag kan tänka mig att man tycker så bara, men vad ska de bara få vara på så liten yta? Chihuahuorna är ju här lite jourhem kan man ju säga, på obestämd tid. Vi har ju målat om den här byrån också, samt väggen i hallen. Ser ni? De var mörkgråa förut. To my office. Min enskilda firma har nu officiellt blivit AB. Du vet den här parfymen jag köpte på Normal, den luktar absolut ingenting. Det är som att spruta vatten liksom. Det kostar 16 kronor. Men jag trodde ju ändå den skulle lukta lite. Det är liksom... Men det är ju bara... Jag vet inte hur många sprut jag har haft idag, det är... Det är vatten och så lite doft av karamell. Den här är fasen inte normal, så köp inte den här. Det är det som är kul att se hur, vad händer när jag börjar gymma 5 dagar i veckan. Vad händer då? Jag vet inte. Om 2 veckor så börjar min skola. Jag har lite drygt ett halvår kvar. Jag blir rätt så okoncentrerad på det för att mitt egna företag börjar gå så bra nu. Jag fortsätter med det här med YouTube. Jag tror på det. Ja, antingen, vad vill du göra när du kommer hem lite trött, du vill chilla, vill du sätta dig och kolla på någonting på TV:n, ta något att dricka? Eller vill du sitta på Instagram och läsa texter från bilder? Jag vet i alla fall vilket jag hade valt. Det är tips. Sen vad ni gör med det tipset, det vet inte jag. It's a new day, it's a new life.
Okej, okay, då ska vi bort och hämta Atlas så ska vi lägga viltspår idag. Oops. Det finns ju lite olika typer av hundar. Promenadkompisar, träningskompisar, soffkompisar. Då skulle jag nog säga att det är soffkompisar. Och det är faktiskt en sån hund som kanske de flesta vill ha egentligen. Fast de inte vågar erkänna det liksom för sig själva.